Jo, här kommer några små melodier som jag bara improviserat ihop. Så på min keyboard då, så får ni höra. Det här är bara för fulhetens skull, mest kul skull. Kanske ni borde känna igen den. Oj, nej, strunt att vara i det här och bara fulhet, fult. Ni ska inte ta det här fullt på fullt så stort allvar, för att jag mest bara lallar runt nu, så att ja, vi får se, höra. Men jag tycker om och liksom bara improvisera ihop någonting som jag tycker låter bra, så spelar jag in det. Så det var de flesta snuttarna ni har fått höra nu, så får ni höra så bra. Hej!